Por imposible. Ni mala la neva, ni mala. ¿Debe venir a la chivar? Debe venir. ¿A que yo con la sana joda a mi coche? No, no, no. Lícate. Lícate. Bien, Soletina. Bien, Jan. Thank you.
¡Vamos!
یاد این که خوش کنیم که یک الله آدمی میشه رسول Vamos, dale assist. Go, go, go. Go, go. Boy, assist, nice. Det är bara med den här. Ja, absolut. Ja, men det är bara så.
Ja, men har vi klart. Men det är alltså, tänk om den är inte mer här. Sätt dig. Oj! Bra, Sandra! Du kan inte prata. Gud, jag tänkte för att då vet jag lite närmare. Kom in, Vanna! Kom in! Ja! Vadå? Kom igen, Sollentuna! Nej, om jag... Oh! Vad är det? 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 Jag mår bra, jag tittar på sista matchen. Det är nästan så här redan nu. Som jag gick med att ta på något. Du har också gjort det. Jag vet inte, den slutar om kanske 10 minuter. Nej, 15 minuter. Kom igen, kom igen!
پهلوان پهلوان مستان چارو چارو بیان سال تونه برو یه بدر بد برو پس البرت انسر دی لونگ فور اون نو خویتا انجو بی بی هوور پاس صح دی لونگ تری فرانت دی مستور میتن ارمر سی دان سو مو التی Vilken pass? Pass vilken? Var nu till Lasso, Lasso till Hans. Assist för två mål. Två poäng. Heja Nick! Vem? Fardosi. Fardosi. Hallå grabbar! Sondre! Vi ska börja nu! Kom igen Lasso! Kom igen Sandra! Inte målvakt på sidan. Pass. Bra Lasso! Så man vill. Bra Sandra! Bra Sollentuna! Glöm inte att ni väntar på mig. Nej, nej, nej. Alltså, jag har inte mycket. Vad då? Jag måste stänga. Jag bara med mig. Jag kommer inte till här. Sista matchen. Då är den här tiden. Så att du inte tar den här. Ja. Passa hem! Det är det som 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 är det
كاش فهم الله سكني كتبو هنوم دوه بانك اسكا دو دسي كومي يا سولا تونا رو يا كومي يا Так, кеш фахим. Аллах скрипе бу. Ти ти по ласу, а се ни. Лисна ле фахим. Айи. نه از که بلی دیتیم هیم رو نه آن از که یوره خیلی مول دید آن فرانسیلی از که یوره هری فرون یا بلیزی دید می که مولی تو هد بلوسر سوال ساندرو وید دکل بیدار بود دیده با ساندرو ساندرو وید دو هر رد فکتی ساندرو بیستا لا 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 بکومه دین شانس آلبرت واسیرا آلبرت Buonasera. Come Angel. Darion, no. Ryan. Come Angel. Buono, ci sono se scrivere. Come Angel. Det var jättekul att han gjorde mig. Det väldigt tråkigt. Ja, han bara, han sa det väldigt tråkigt. Han tar av honom. Han skrattade. Det var jättekul. Han bara, han Fahim!
استوراره سرتی من اون دو خوته هر برس دارم دو خوته اصلا من دیگر هلتی دم فیل سر من دیگر اینجا هانی و دست نیگ مال آدم باره میه سال تو نه میه منو تو میه منو میه منو این تیل منو میه تو کلاره ده را را خیاتا خیاتا من دو کنتا ببینی از دماده کل در برو بانو اوه اوه آفرین بانو برو سالتونه هم بس مار هم بیم تو بیم تو بیم بانو بانو Pulmones, papá. Sí. 500. Sí. Box of Warhammer.